Det är inget helt så absurt. Säg att vi skulle ha ett annat system då. Vi skulle liksom lagstifta om det här till exempel. Vad skulle hända då? Du skulle få det som i Kuba eller Kina. Snälla. Nej, men det är det. Finns det något? Var bor du? På Kungsholmen. Men typ vad fan. Och hur fick du den lägenheten? Min pappa har köpt den. I en bostadsrätt som din pappa har köpt? Ja, men min pappa har jobbat hela sitt liv. För mig så tar de här frågorna om vad som är sant, de tar upp väldigt mycket tankekraft. Jag tror att dokumentären som uttrycksform är också väldigt spännande, för att den är ju numera också en stor del av fiktionen. Vi vet att man kan luras med en dokumentärfilm, men på det sättet kan också fiktionen vara väldigt nära och sann. Så man sen i slutändan, efter att ha sett filmen, så kanske man får sig en liten fundering kring om det som man... Om, alltså, bryt. Fan. Om det som... Hur skulle du säga den här sista bara? Den här. Men att det också är absolut sista. Ja, men att det också efter väcker någon... Nej. Kanske till sista stycket där. Hallå? Hallå? Hallå på! Hallå på! Våra telefonister gör allt de kan för att hjälpa dig så snart som möjligt. Hej, välkommen till Global Telecom. Hur kan jag för dig? Ja, goddag unge man. Jag har vissa bryderier kring ett erbjudande jag har fått på lådan. Fantastiskt. Och hur kan jag hjälpa till? Ja, ni förstår, mitt nuvarande bredbandsavtal går ut och det är dags att förnya. Hur snabbt går det? 100 megabit är jättesnabbt. Ska jag lägga in en beställning? Det låter ju fördelaktigt. Dröj kvar så ska jag kontemplera saken. Ursäkta? Hallå? Det går jättesnabbt att göra en beställning. Ni bor i ett Global Telekomhus, och för mig är det bara att lägga in en beställning om en full person. Bara! Så ska det gå! Hallå? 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 Oj,